Hej, Daniel Arenhag heter jag och är konsult på Squid. Min bakgrund är väl egentligen främst som Java-utvecklare, men har även sysslat lite grann med integration och messaging av olika slag tidigare. Men som sagt då, så idag ska vi prata om någonting helt annat, nämligen en JavaScript-plattform som heter Meteor. Och agendan kommer vara lite grann som följer, att jag kommer försöka sätta fingret lite grann på vad Meteor är för någonting. Kolla lite på dess arkitektur och hur Meteor kommunicerar. Och sen så kommer vi då ta ett litet kodexempel då och hoppas på att vi slipper demospöken. Och för de som aldrig hört talas om Meteor tidigare då, så börjar vi helt enkelt med att ställa oss första frågan. Vad är Meteor för någonting i den här världen av JavaScript-ramverk eller plattformar? Meteor själva uttrycker sig ganska kort och koncist så här, att Meteor är en komplett open source-plattform för att bygga webb- och mobilapplikationer i ren JavaScript. Och kikar man lite grann på Meteors dokumentation så beskriver de Meteor givet ett antal principer. Då. Några av dem tänkte jag försöka gå igenom då, så att vi kan sätta finger på det här. One language. Meteor är ju då implementerat med Node.js som basplattform. Och så spring inte mot dörren än. Vilket i slutändan även i det här fallet då innebär att vi skriver all form av funktionskod i JavaScript. Med en distinkt skillnad då. I Meteor så slipper vi mycket av den här callback-soppan som vi stöter på när vi jobbar i Node. Något som kanske kan locka de som hittills har flytt, när, liksom flytt Node just på grund av detta då. Och detta innebär då att både klientsidan och serversidan implementeras i JavaScript, vilket har många positiva effekter i Meteor-världen. Men bara för att vara tydlig så är inte det här en JavaScript-dragning, utan målet är lite att framkalla lite inspiration till hur man idag faktiskt kan skriva reaktiva webbapplikationer på ett ganska enkelt sätt då med Meteor. Meteor är då byggt med intentionen att man skickar inget annat än data on the wire. Hela idén är helt enkelt att servern provisionerar datat medan klientsidan ansvarar för renderingen. Vi skickar alltså ingen form av server-side-renderade templates eller dylikt över nätverket. Och i och med detta då så supporterar även Meteor ett gäng olika frontend-ramverk för hanteringen på klientsidan. Om man inte väljer att gå då på deras egna Iron-router. Vi skriver våra templates i HTML eller Jade. Och sen finns det då modulstöd för lite andra ramverk på klientsidan om man använder sig av Angular eller React eller Backbone eller liknande för routehantering. Och det datat då som vi skickar över nätverket hanteras med två olika former av kommunikation. Och detta löser Meteor då genom att i backend hosta två olika typer av interface. Ett för HTTP och ett för DDP. Och majoriteten av all kommunikation i Meteor då går via WebSocket. Och dessa former av kommunikation inkluderar då DDP-fallet alla Meteor calls, alla subscriptions, alla publications som vi kommer tala lite grann om vad de betyder helt enkelt i Meteor-världen. Och DDP-servern i sig är en SockJS-server i grund och botten som är skriven specifikt för Meteor. Medan då i HTTP-fallet så serverar vi alla statiska filer, vi skickar över alla minifierade CSS, JavaScript-filer, templates. Och till exempel om vi vill göra file-uploads eller liknande så går vi via HTTP-servern. Nästa princip då beskriver begreppet database everywhere. Och Meteor kommer förpaketerat med en liten integration då mot MongoDB som databas. Men det som är lite funky med Meteor här då, det är att både klientsidan och serversidan delar samma databas API. Något som introducerar en ganska spännande arkitektur att jobba med och ganska många häftiga användningsområden som vi kommer kolla lite på. På klientsidan har vi helt enkelt en client-side databas. Och databasen i sig är en local storage-implementation av MongoDB på klientsidan med samma databas API som vår riktiga backend-databas. Och den heter ju då lite käckt såklart MiniMongo. Och det är en faktiskt ganska extensiv implementation av den riktiga databasen. Åtminstone i mån av att leverera de essentiella nödvändigheterna som vi kan tänkas behöva uppe på klientsidan då, i form av CRUDL och hämta och spara data. Och det första riktigt häftiga då i min mening med Meteor är hur datat propageras mellan klient- och serversidan.
För de som är lite bekväma med messaging och sådär, känner sig lite hemma då. Meteor använder sig av något liknande till en publish-subscribe-arkitektur. En liten pub-sub-arkitektur mer eller mindre. Alla klienter som ligger och subscribar på aktiva server publications kommer i bakgrunden att reflektera server-side-databasen mot sin egen klientsidedatabas över WebSocket, för det är datat man ligger och lyssnar på. Detta medför ju dock lite komplexitet, och vi kommer kolla på lite exempel då varför det kan bli komplext. Men Meteor har ett ganska trevligt trick här dock då. Och när en klient gör en write mot servern så kommer även samma operation utföras på klientsidedatabasen. Man uppdaterar sin lokala databas direkt utan att behöva vänta på servern i någon form på att svara med ett respons. Och med detta sagt då, så går vi in lite grann på nästa princip då, som är latency compensation. Eftersom att vi har samma databas API på både klientsidan och på serversidan så kan vi utnyttja det då med intentionen av att tillfredsställa våra otåliga användare. När vi gör någon form av write mot servern av något slag så vill vi inte vänta de här 5 sekunderna på att se någon form av resultat. Vi vill ju ha full reaktivitet. Användaren vill ju se resultat direkt. I ett lite mer klassiskt scenario så skulle det kunna se ut lite så här att vi från klientsidan gör någon form av funktionsanrop mot serversidan. Servern processerar vårt request och under tiden så väntar vi på klientsidan. När vi väl får tillbaka ett respons av någon form så gör vi en uppdatering i vårt UI med vårt resultat från servern. I Meteor-fallet så gör vi det då lite annorlunda istället. Istället för att vänta på att servern blir färdig med sin processering så uppdaterar vi med samma funktionsanrop mot vår klientsidedatabas, renderar direkt förändringen i vårt UI. Och om mot förmodan nu servern skulle få ett annat resultat så kommer datat automatiskt i bakgrunden att reflekteras mot vår klientsidedatabas. Och även då uppdatera vårt klient-UI utan att vi behöver göra någonting. Men det sista jag nämnde där då om latency compensation så föranleder detta lite den sista principen då som jag tänkte gå in på som är full stack reactivity. Alla förändringar som sker i vår server-side-databas kommer automatiskt att propageras till alla intressenter i och med vår pub-sub-arkitektur. Egentligen oberoende om vilken applikation som förändrar vårt state i databasen så kommer dessa förändringar då propageras till alla klienter och då uppdatera respektive UI. Och detta är möjligt då för att Meteor-servern i grund och botten ligger och tailar en operation log som MongoDB skriver till vid alla förändringar mot MongoDatabasen. Och automatiskt då propagerar de här förändringarna över WebSocket. Om vi dock ska ha den här fulla reaktiviteten så finns det lite prerequisites på hur vår MongoDB är uppsatt. Vi behöver ett replikasätt och vi behöver då ha tillgång till den här operation loggen för att den ska vara möjligt. Annars så kommer den fallbacka lite grann på att göra en poll istället och då förlorar vi ju den här reaktiviteten. Och det var lite grann den fundamentala arkitekturen i Meteor. Meteor kommer ju då även med ett par ytterligare features som gör det lite trevligt att jobba med. De kommer med sitt eget command tool, Meteor då. Och den gör egentligen det mesta som vi behöver. Den kompilerar SAS och LESS, CoffeeScript till JavaScript, konkatenerar och minifierar våra CSS och JavaScript-filer. Och allting görs i en running deploy, så vi behöver aldrig starta om vår server. Utan så fort vi uppdaterar vår kod så kommer servern att automatiskt applicera det. Så det finns ingen användning av att ha Grunt eller Bower eller liknande. För vi har våra egna package managers och vi har vårt eget byggtool. Den är tänkt då att kunna vara cross-device. Så man kan bygga sin applikation både för iOS och Android. Vår applikation kommer att wrappas i en Cordova phone gap-lösning. Och den kommer även då med lite förprogrammerade security-regler då, att all HTML-input escapas innan den sätts ner i databaset etc. De kommer även med någonting som de kallar för smart hot push. Och det är i grund och botten att när vi har paketerat vår applikation för en mobilenhet och vi har publicerat den till exempel Play Store eller App Store så behöver vi aldrig egentligen lägga ut någon ny patch på vår applikation på Play Store eller App Store. Utan nästa gång någon loggar in på och ansluter till vår Meteor-server så kommer de här förändringarna i klientkoden automatiskt propageras ut till alla klienter. Och som då är uppkopplade. Eftersom att vi kör på Node så har vi tillgång till NPM. Vi kan använda NPM-paket i vår Meteor-applikation. Och sen har de då sin egen package manager i Atmosphere som har Meteor-specifika paket.
Den sista lilla featuren som jag tänkte nämna då, det är det här med dev deployment. Och det är att med ett enkelt kommando så kan vi bara skriva Meteor deploy, vårt applikationsnamn följt av meteor.com, så kommer den automatiskt att bundla vår applikation, skicka den till Meteors cloud-instans och deploya den, göra den tillgänglig på internet, skaffa en databas i backend, och det tar 2 minuter. Så kan man bara få visa sin applikation lite grann och vad man har gjort. Så för att kolla på det lite i praktiken då, så har jag byggt ett litet skal av en applikation som vi kan fortsätta jobba lite grann med, som kallas för SqueedNote. Och vi börjar med helt enkelt att installera Meteor. Vi skapar en ny applikation med Meteor Create, vårt applikationsnamn. Går in i vår applikation och kickar igång vår applikation med kommandet Meteor. Vi får nu en server som ligger och rullar på localhost 3000. Och bara för att nämna det då, när man arbetar i lite större projekt i Meteor så finns en definierad katalogstruktur då, eftersom att JavaScript är JavaScript. Vissa saker behöver ladda före andra. Och det finns en tydlig separation här mellan klient- och serverkod och vilken som kommer paketeras för vilken enhet. Grundstrukturen ser ut lite grann så här då, att man och betyder kort och gott att man, allting som ligger under klientkatalogen kommer bara paketeras för client, medan allt som ligger under serverkatalogen kommer bara paketeras för server. Sen finns det då shared kataloger som kommer paketeras för båda, och liksom det finns som ett shared scope helt enkelt. Men i exemplet här så kommer jag använda mig av de här två funktionerna istället, isClient och isServer, som kommer då, givet att man har skrivit koden under det blocket, så kommer den endast paketeras för ena eller den andra. Och börjar vi titta lite grann på HTML:en. Så i Meteor så jobbar vi väldigt mycket med någonting man kallar för templates. Och templates är det sättet som vi binder oss samman egentligen med vår funktionskod, som då vi sedan implementerar i JavaScript. Våra templates har möjlighet att operera under sitt eget scope, vilket ger oss ganska god kontroll om vilka funktionsobjekt som ska vara tillgängliga under vilka templates. Så om vi tittar lite grann bara på vad som är skrivet hittills. Då har vi två olika templates än så länge. En template notes, plural. Och en template note i singular. I våran template note, singular, förväntar vi oss helt enkelt att vi har någon form av objekt som då innehåller två attribut, titel och text. Medan då i våran andra template, notes i plural, så förväntar vi oss att vi har någon form av objekt som vi kan iterera över. Vi itererar över våra notes och implicit passar dem till våran singular note template. Och på det här sättet så kan man nästla lite grann i sina templates för att få liksom lite objektifiering och ganska god kontroll över vilka stycken man vill kunna ha, liksom kodseparera lite grann. Tittar vi på JavaScript-sidan sen då, så ser vi att vi har definierat vår kod under klientblocket. Det kommer bara paketeras för client. Och då använder man sig av någonting som kallas för template helpers. Och här ser vi att vi har definierat en helper för våran template notes. Och sedan då definierar vi vårt funktionsobjekt notes, där vi då returnerar en cursor i slutändan med note.find, för de som känner igen MongoDB. Och sen ser vi längst ner då att vi har definierat den här collectionen utanför klientblocket och inte heller inom serverblocket. Det betyder alltså att den är tillgänglig både på klientsidan och på serversidan. Men vi nöjer oss inte helt enkelt bara med att kunna läsa notifieringar, utan vi vill skapa ett par också. Så vi lägger till ytterligare en template, addNote, som i sin tur bara egentligen innehåller ett formulär med två input-textfält. Formuläret är annoterat med en klass, addNote, och sen har vi en submit-button. Och i slutändan så gillar vi in även denna i våran body då. Och klientkoden kommer se ut så här. Och här så noterar vi att vi istället för att använda helpers så använder vi oss av events. Så vi kan även lyssna, vi kan skapa eventlyssnare på våra templates. Och i det här fallet då så lyssnar vi på submit event på objekt som är annoterade med klassen addNote. Det vi gör helt enkelt är att vi bara plockar ut title och text. Sen gör vi en note.insert mot vår MongoDB-collection med titel och text. Scrappar våra data från formuläret. Och sen gör vi bara return false för att prevent form submit. Yes. Ja. Så, om vi börjar titta lite grann på koden.
Ska jag försöka switcha över. Så, det absolut första vi har gjort helt enkelt egentligen bara är att vi har startat vår applikation med kommandot Meteor. Vår applikation kommer att starta upp och vi kommer ha den tillgänglig på localhost 3000. Och vi kan se här att vi har inga notifieringar, vi har två inputtextfält och en submit-button. Så bara för att verifiera att den här faktiskt fungerar så kan vi skriva in någonting och vi ser att vi får en notifiering. Vi kan även koppla upp oss mot databasen och notera att vi faktiskt har fått vår notifiering i vår server-side databas. Kollar vi på koden så känner vi igen oss. Så hoppas att det syns bra. Vi har våra eventlyssnare på AdNote. Vi har vår MongoDB Collection. Och vi har vår helpers-klass på klientsidan för templaten Note. HTML:en ser ut som den gjorde innan. Så det första som jag tänkte försöka visa då på att det här, på att de faktiskt gör det de säger, är att kolla lite grann på det här med full stack reactivity. Och som jag nämnde då, så oberoende egentligen om vilken applikation som förändrar vårt state i vår server-side databas, så kommer det automatiskt att uppdateras för alla klienter. Så vi leker med tanken att någon tog bort våra notifieringar från någon annan applikation. Så kommer det direkt att reflekteras i vårt template UI. Det kommer oberoende om, ja, alla, för alla klienter egentligen som är uppkopplade. Men vid det här laget så tror jag några av er sitter och skruvar lite på det och tycker det här är lite smått obehagligt. Och främst kanske då på grund av just den här raden. Note.insert. Eftersom den är ju definierad under klientkoden betyder det helt enkelt att vi kan skriva precis vad vi vill mot vår server-side databas från vilken klient som helst. Och svaret är ja, i det här läget så kan vi det. Men det är bara för att när man startar och skapar en Meteor-applikation för första gången så kommer det även medpaketerat med ett paket som just heter Insecure. Som gör det möjligt för oss att göra det här. Så för att bli av med det här problemet så det första vi gör helt enkelt är att vi tar bort det här paketet. Och det vi kan notera då när väl paketet är borttaget. Så får vi längre inte rättigheter till att skriva mot vår server-side databas. Så hur kommunicerar vi mellan klient och server egentligen när vi inte gör på det felaktiga sättet? Vi kommunicerar mellan klient och server då över DDP med då Meteor Methods. Och det är lite motsvarigheten till hur vi jobbar med Ajax annars. Att vi kommunicerar med en klient till server och har möjligheten att kalla på funktioner uppe på serversidan från vår klientkod. Så vi börjar med att definiera en ny Meteor method på våran serverside som vi kan kalla för AdNote. Den kan få ta ett dokument. Och sen så vill vi egentligen i grund och botten göra exakt det som vi gör på klientsidan, fast på serversidan istället. Vi vill skapa att vi har full kontroll på att vi har kontrollen på vad som insertas i databasen på serverside. Och på vår klientsida istället så använder vi oss av ett Meteor call. Och där så ger vi då helt enkelt ett dokument. Vi sparar. Och vi borde nu ha rättigheter att skriva till vår databas igen. Ja, i det fallet som det var just då, jag kommer gå in lite grann på just hur den faktiskt gör i båda de fallen. Men i det fallet så skrev den till båda
Nej, förlåt, den skrev bara, jo, den skrev till båda, gjorde den. Så att den kommer, och det är just det som är också det här magiska med vad de kallar för latency compensation, att den kommer att först skriva, om man har definierat sin kod så, att skriva mot sin lokala databas utan att behöva vänta på servern. Visa det som faktiskt kommer i klientsida databasen direkt, och sen då mot förmodan någonting uppdateras på servern, så kommer vi att reflektera det i bakgrunden. Och det föranleder precis vad jag tänkte ta som nästa del på just exemplet här. I det här fallet som vi har det nu så har vi det i ett lite mer klassiskt scenario. Vi gör ett call från klientkoden till en metod som vi har definierat på servern. Och bara för att verifiera det så lägger vi en liten konsol. Och det vi kan notera då. Nu ser jag att min serverkod inte riktigt rör på sig av någon anledning. Där kom det något. Och det vi ser då att helt enkelt är ju att det kommer ingen konsol på vår klientsida, utan konsolen kommer endast på vår serversida. Då ska vi göra det här lite mer funky då, helt enkelt. Så det vi gör är att vi flyttar den här koden ut till vårt shared scope. Det betyder ju att nu finns metoden tillgänglig både på klientsidan och på serversidan. Skriver vi ytterligare en gång till databasen så ser vi att det kommer en konsollogg både på klientsidan och på serversidan. Och det som händer egentligen är att vi skriver till vår klientsidedatabas, renderar förändringen direkt, och sen så kommer servern att utföra samma operation. Men för att göra det ännu mer knasigt så definierar vi den här metoden både på klientsidan och på serversidan. Bara för att städa upp lite grann. Så tar vi bort allting, tänkte jag. Och vi kommer se att vi har samma förfarande. Och det är helt enkelt för att vi anropar samma metod både på klientsidan och på serversidan, och vi läser även från samma collection, vilket kommer ge exakt samma resultat. Men vi hinner ju inte riktigt se den här förändringen. Så att vi har en liten busy. Vi lägger till lite processering på servern genom att introducera en liten busy wait. Och det vi kommer se, om vi till exempel har multipla klienter som ligger och lyssnar, är att om vi gör en skrivning på vår klient som faktiskt utför klientoperationen, så kommer den förändringen ske direkt, medan den här klienten endast kommer få den server-side processerade requestet när väl servern har processerat klart sitt respons. Och vi vill ju se att det även fungerar för den klienten som faktiskt gjorde sin write mot sin klientdatabas. Så bara för att servern ska ju absolut göra någonting annat, så vi lägger till strängen on Java forum. Det betyder att vårt respons kommer bli annorlunda på serversidan. Vi skriver mot vår klientdatabas. Vi ser att allting reflekteras direkt. Men sen när väl servern processerar klart så kommer en uppdatering ske på det i bakgrunden automatiskt. Och som jag nämnde då, så är det även lite mer, det är lite komplext det här med hur vi ligger och lyssnar på data och vilka som har rättigheter att läsa data som klienter, vilket data vi faktiskt publicerar som från servern. Och som det är just nu då, så publicerar vi precis allt. Och alla klienter får precis allt. Så skulle vi haft en klient, en user collection med massa credentials, så hade alla haft tillgång till det. Och det är just av den anledningen återigen att Meteor paketerar med ett paket som gör detta möjligt. Och det vill vi helt enkelt ta bort. Och det paketet heter då autopublish. Så när vi tar bort autopublish så ligger vi inte längre och lyssnar på någonting. Servern publicerar ingenting, så vi har helt enkelt inte tillgång till någon data längre. Så det vi vill göra, det är att på serversidan, vi vill faktiskt publicera data. Och vi kallar den publikationen för någonting.
som är en funktion som returnerar egentligen samma sak som vi vill läsa på klientsidan. Medan då på serversidan, medan på klientsidan så vill vi lyssna på en active publication med en subscription. Så vi subscribar helt enkelt på Note. När vi har sparat det så kommer vi se att helt plötsligt så börjar vi få tillbaka vårt data. När körs serverkoden? Den ligger aktivt och tailar MongoDB's operation log. Så den ligger hela tiden och har en event listener på som ligger egentligen och lyssnar på alla skrivförändringar som sker mot server-side-databasen. Och så fort en förändring sker så propageras det ut till alla klienter som ligger och subscribar på det här då över WebSocket. Exakt, och det är precis det man också kan göra. Den är fullt reaktiv, så att du kan med i och med din subscribe så kan du även skicka parametrar. Så till exempel i klientkoden, om du skulle logga in eller vara intresserad av kanske en viss typ av poster, om du vill ha ett filter eller liknande, så kan du aktivt ändra din subscription i runtime bara hela tiden. Och det, i och med det så kan du även skicka det då till olika publications som har möjligheten att ta de här olika sökparametrarna då, och då provida dig med det. Så att det som finns tillgängligt då är ju liksom det som aktivt publiceras av servern. Och som sista grej så tänkte jag bara visa på den här dev deployment, för vi är ju färdiga med vår applikation och vi är nöjda med den. Så vi deployar den till Meteors cloud-instans. Under tiden den gör det så kan vi gå tillbaka lite grann till... Ja, men intresserad av att titta lite grann mera på Meteor så finns det ganska mycket att läsa. På meteor.com så har man allting som de själva skriver ut. Docs, väldigt väl dokumenterat. Det finns mycket exempel att titta på. Ganska mycket intressant. Det finns en bok som några ambitiösa har skrivit som egentligen går igenom alla fundamentals med Meteor. En väldigt ambitiös blogg, meteorhacks.com, som kommer ut med allt det senaste egentligen i Meteor-världen och är väldigt aktiva i att komma ut med nya paket och moduler som Meteor kan använda sig av. Och deras egen package manager om man är intresserad av vad folk har skrivit hittills. Det finns ett x antal tusen paket redan skrivna i Meteor då, som man kan ta nytta av på Atmosphere.js. Och bara för att summera lite grann då. Den komplexitet som egentligen grundar sig i reaktivitet och så här realtidsapplikationer är något som Meteor helt och hållet har abstraherat. Du som utvecklare behöver inte bry dig om trådhantering eller den reaktiva kommunikationen på något plan egentligen. Det vill säga all boilerplate-kod är liksom implementerat i Meteors core och du som utvecklare kan mer eller mindre fokusera på funktion. Och det sättet som Meteor löser det här på då med sin pub-sub-arkitektur är något som jag tror att vi också kan ta till oss lite grann på ett ganska, och ha lätt att förstå. För det blir ganska självklart egentligen om hur informationen flödar mellan klient och server. Jag vet inte om de är helt först med det de har gjort just med den här typen av reaktiv programmering. Men jag tror det är någonting som folk kommer titta lite närmare på och förfina lite. För det är ju under grund och botten enkelheten som vi strävar efter. Och det är det som Meteor gör så kraftfullt i dagsläget, tycker jag. Och det var egentligen slutet på min presentation, om det inte finns några frågor.